Jag mötte mig själv. Ja, inte direkt. Det tog några dagar. Ja, på vårdcentralen var ju beskedet tydligt och klart. Du ska till akuten. På akuten sa de, du ska på kranskärlsröntgen. På kranskärlsröntgen, det blir operation. Läkaren vid sängkanten sa, ja, dina tre huvudkärl är igensatta. Det blir en öppen kärlkirurgi. Ja, men det gick så fort, jag förstod ju inte. Jag var ju inte sjuk. Jag var ju bara lite trött och lite andfådd. Jag kanske hade fått någon allergi eller något. Det var en fantastisk tid på sjukhuset några dagar. Vilken service och vilket fint bemötande. God mat och eget rum. Wifi på rummet. Och jag tog dit min iPad så jag kunde se på Netflix på TV. Och hela tiden upppassad mat, prover. Och så många samtal. Ja, jag hamnade i många samtal och jag sa ofta att ja, jag är lite ovan att vara på den här sidan. Jag är ju pastor i missionskyrkan så jag brukar komma hit på sjukbesök. Jag är inte så van att vara sjuk. Ja, alltså, du är pastor, sa de och så fortsatte vi prata. Det hände till och med att några som aldrig varit inne i mitt rum, någon som jobbade där, kom in och sa, jaha, ja, du är visst pastor du. Och så fortsatte det. Och jag tyckte att jag fick så många fina och ärliga och uppriktiga samtal med personalen. Ja, det närde ju liksom mitt pastors ego. Tänk vad fint att jag kunde få finnas till där för personalen. Dagarna gick. De var inte så många men samtalen fortsatte. Jag låg i en säng med en massa sladdar inkopplade i mig. Men jag var pastor. Så blev det kväll innan operationen. Ja, en rutinoperation på ett av Sveriges eller kanske världens bästa sjukhus. Ja, men för mig, jag har aldrig varit med om att mitt hjärta skulle kopplas bort och att jag, någon maskin skulle hålla mig levande. Och nu skulle jag tvättas, förberedas, rakas och jag fick lägga mig i en renbäddad säng. Vad gör man nu då? Tankarna började snurra. Pastorskraken liksom, den rann av mig. Och jag kunde inte samla mina tankar i bön som jag gjort tidigare kvällar för sjukhuset och personalen och andra patienter. Så jag famlade något att liksom hålla i för min egen del. Och när jag inte själv kunde formulera någon bön så tänkte jag kan stava i alla fall på Fader vår. Men när jag kom fram till förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit andra så kunde jag inte fortsätta mer. Jag klarade inte av att det fanns liksom en förutsättning, en slags condition för att jag provade en annan bön som vi ofta ber i vår kyrka tillsammans med barnen. Käre far i himlen, tack att jag finns till. Hjälp mig leva riktigt, göra som du vill. Då var det där igen. Så till sist så landade jag i. Gud som haver barnen kär. Se till mig som liten är. Det var då jag mötte mig själv. Allt det jag byggt upp genom livet, genom erfarenheter och relationer, smälte samman i ett enda möte. Ett möte med mig själv. Den där lilla pojken som ber att den Gud som har barnen kär också ska se till mig. Som liten är. För nu var jag liten. Kan det vara så att det vi bygger upp genom våra liv, vår persona som vi bygger upp, som är resultat av dels våra egna förväntningar och tankar, andra människors blickar på oss, positiva och negativa. Allt det vi strävar efter. Efter att få finna en plats i universum. Tänk om det är så att bortom alla skydd och skal är vi alla människor. Ett barn. Ett litet barn.
som Gud har kär. Och så till dig vill jag säga, må din dag gå dig till mötes och må Gud hålla dig i sin hand. Välkommen att följa vår programserie Närmare, en programserie om 6 program om närhet som sänds här under sommaren. Nästa program läggs ut nästa fredag.